En film från Handisam. Vi ser sex människor i vitt komma in i ett konferensrum. Rummets väggar, bord, stolar, allt i vitt. Med sig har de vita block, vita kaffemuggar och vit termos. Den sjunde personen avviker. Hon är klädd i mörk dress, kavaj och kjol. Samtliga slår sig ner vid bordet, stänger av mobiltelefoner, häller upp kaffe och förbereder sig för ett möte. En man dunkar i bordet för att få uppmärksamhet och börjar teckna. Diskussionen handlar om budgeten för den hörande avdelningen. Den enda som inte tecknar är den mörkklädda kvinnan. Hon ser från den ene till den andra, ibland oförstående, kliar sig lite i håret och försöker hänga med i diskussionen utan att säga något själv. Det pågår en ny diskussion. Vad ska vi äta till lunch idag? Kvinnan börjar följa den diskussionen istället. De diskuterar vilken restaurang det ska ätas på. Den första diskussionen om budgeten fortsätter, men kvinnan följer fel. Mannen bredvid knackar henne på axeln. Ja. Kan vi ta ett beslut? Ja, jag trodde att vi vill ha ett beslut. Men jag trodde att vi tog beslut här, nej. Ja, vilken diskussion beslut, gäller saken egentligen? Vi kan ta beslut. Så här kan mer än 1 miljon personer med funktionshinder i Sverige uppleva sin vardag. Öka tillgängligheten nu.